på Blasieholmen utanför det rivningshotade tullhuset hade över 500 personer samlats för att vara med då föreningen Blasieholmens vänner bildades. Vi tycker det får vara nog och vi vill inte vara med om det här. Därför är vi här idag. Vi kanske inte fel på som helst, men platsen är fel. Här är det inte bra. Vänträdningens syfte är att bevaka och värna Blasieholmens byggnader, museipark, anläggningar och användbarhet för sjöfart och museiverksamhet samt bidra till dess utveckling som folklig mötesplats, som nav för skärgårdsturism och som vittnesbörd om en månghundraårig maritim historia. Vid tidpunkten för föreningens bildande är huvuduppgiften att nå föreningens här angivna syften att stoppa ett Nobelcenter i det förslag till utformning som föreligger på Blasieholmen. Det är syftesparagrafen. Några fortsättning däremot. Är det enhälligt? Ja! Fantastiskt! Tack för det! En stor applåd! Vi har ett festligt och bra program och ni får träffa tre partier som kommer att förklara varför de är emot det här. Men nu ska ni få träffa Agneta Lundström. Hon är en arkeolog av namnet. Hon är fin doktor ofta och som har mycket kunskaper om den här verksamheten. Nu är hon här och vi tackar dig naturligtvis att du ska invigningstala när vi övergår till att bli en riktig vänförening, nämligen Blasieholmens vänner. Agneta, tack för att du kom. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, ärade åhörare, det är förstås en väldigt stor ära för mig att idag få tala på den här manifestationen för Blasieholmens bevarande. Blasieholmens historia är nära knuten till Stockholms historia och med det också till Sveriges historia. Blasieholmen ligger i själva hjärtat av Stockholm med Kungliga slottet tvärs över vattnet som under århundraden har varit Stockholms centralpunkt. Blasieholmen är och har varit alltid ett viktigt inslag i Stockholm som centrum för handel och sjöfart. Blasieholmen är och bör alltid förbli en omistlig del av Stockholm. Staden på vattnet som Alf Henriksson så vackert har diktat om. Staden som simmar på vattnet ligger av gammalt här. Åt väster Mälarens öar, åt öster Saltsjöns skär. Sunden har krympt under årens lopp och ökat har torgens trafik. Men somligt har blivit sig likt ändå. Ja, det känns att stan är sig lik. Och det vill vi väl att den ska fortsätta att vara. Ja, jag önskar Blasieholmens vänner lycka till. Och det är viktigt att ni kan framlägga fakta och skapa möjligheter att föra en saklig dialog med tjänstemän och politiker som på så sätt måste tvingas att vara lika sakligt. Och jag hörde av Björn att inte alla partierna kommer och det tycker jag inte är någon vidare bra. Vi är så glada och förärade att du vill ta den här tiden och vara här hos oss. Tack så mycket. Det här är en historisk ögonblick att få tala här när Blasieholmens vänner just har bildats. Det är fantastiskt. Alltså, det finns ju de som undrar varför lägger vi oss i det här med Blasieholmen? Vi ska ju flytta med Nationalstadsparken och hålla oss härifrån. Men det är så förstår jag. Nationalstadsparken börjar ju där borta. Alldeles på andra sidan vattnet. Eller mitt i vattengränsen där. Och sen är Nationalstadsparken förklarad som ett riksintresse.
Och riksintressen får man inte skada. Och i det som riksantikvarieämbetet en gång förklarade vara ett riksintresse, nämligen Stockholms innerstad vid Djurgården. Detta inre vattentrum, det är just precis det här området. Det här är en väldigt viktig inramning för nationalstadsparken. Tänk den obrutna passagelinjen här, Strandvägen, bort mot Nybroplan och sen Övergården i de här ljuden som precis passar ihop med detta. Novellcenter här är fullständigt fel grej att ha. Så därför må det vara oss förlåtet att vi engagerar oss i det här. Det har blivit en viktig del av vår kamp för nationalstadsparken. Dessutom i nationalstadsparken ingår någonting som heter Stockholms sjögård. Det finns en fantastisk vård- och utvecklingsplan som länsstyrelsen antog för ett par år sedan. Där vi har delat upp nationalstadsparken i olika områden. Ja, ni vet den säkert från Ulriksdal, Haga, Brunnsviken, norra Djurgården, södra Djurgården och så här nere. Va? Men Stockholms sjögård är en väldigt viktig del av nationalstadsparken och det ägnar stort utrymme i denna vård- och utvecklingsplan åt just Stockholms sjögård. Och det är naturligtvis de här bitarna. Kastellholmen, Skeppsholmen, Gatuholmen som faktiskt inte ingår i nationalstadsparken men som hör till Stockholms sjögård. Det är bara att titta på de här båtarna. Det är ju en fantastisk grad av underbara verksamhetsbåtar. Så det här är en central del i Stockholms sjögård och en del av nationalstadsparken. Novellcenter här är fullständigt fel grej att ha. Och då har vi föreslagit platsen bredvid Norrtull. Där har vi Vänergränsgrapan. Det är en utomordentlig plats att lägga det här bygget på. Hagastaden finns ju precis i anslutning till detta. Och sen har vi ju Odenplan som där förbi det nya pendeltågscentret i Stockholm. Alltså. Det där blir ett nytt centrum i Stockholm. Det kommer att ligga perfekt där. Dessutom, mitt i vetenskapsstaden, det är skärningen mellan KTH, universitetet och KI. Kan inte ligga där? Så att det är vårt förslag, det har vi lanserat och det har vi gått ut med till Nobelstiftelsen och till partierna och kommer att fortsätta att göra. De har chansen att dra tillbaka detta nu och då får de vår hyllning. Gör de det så ska vi verkligen gratulera dem och tacka dem. Och då gör vi nu, tänker vi gå till politikerutfrågningen. Och nu frågar vi oss om de finns här allihopa. Det är de här, vi har nämligen glädjen och äran ska jag säga, att ha representanter för sex partier här. Och det är inga partier vilka som helst. Det är de sex partierna som röstade mot det här när frågan var uppe i april månad förra året för beslut i kommunstyrelsen. I kommunfullmäktige. Kom ihåg, hur många var med då den där gången när det var så trångt som man inte kunde röra sig? Ja, ett hyggligt antal. Det var 2500 där på beslutsdagen. Det var otroligt. Polisen sa att man aldrig sett så många på den platsen förut. Och det tog jag som ett beröm för en demokratisk aktivitet bland oss medborgare. Då ska vi ta och det att politikerna kommer upp på podiet här. Men här har vi i alla fall tre partier. Vad på vilken grund avstyrkte ni Nobelbyggningarna av dessa byggnader och uppförandet av Nobelbygget? Tack. Var så bra i den här mikrofonen. Ja. Det var ju så här att Miljöpartiet och Vänsterpartiet samarbetar i kommunfullmäktige tillsammans med Socialdemokraterna och Feministiskt initiativ. Och när den här frågan blev aktuell och vi förstod att den var på allvar så att säga, det var de som ville att man skulle bygga detta Nobelhus i det här formatet just här, så började vi fundera. Och vi ställde många, många frågor. Och när vi hade fått svar på alla frågor, då sa vi nej. Ja, vi har ju
fram den demokratiska aspekten. Det är ju stockholmarna själva som ställer krav på sina politiker och att det är ni som avgör om det här blir en valfråga eller inte. Det är ni som ställer krav på oss. Vi säger ingenting emot ett Nobelcenter. Vi tycker det är trevligt med ett centrum för forskning och utbildning och vi är stolta över Nobelpriset i Stockholm. Men vi har ju också studerat det här noggrant och det är två skäl till att vi säger nej. Dels att man inte föreslog att flytta tullhuset här. Det ingick från början i planen. Man sa att det skulle man absolut göra. Och sen när ärendet kom så fanns inte det med. Och sen kanske framför allt ekonomi. Det är en oerhört osäker ekonomisk kalkyl, både när det gäller bygget här, arkeologiska utgrävningar, iordningsställande av parken, men också sen driften. Och detta, alltså det kommer att bli stora kostnader för att driva det här museet. Det är ingen annan som kommer att göra det än Stockholms stad. Och Västkustelsen har inget ansvar för driften. Så att vi tycker att det är väldigt oansvarigt att sätta igång med det här utan att ha ekonomin säkrad. Och dessutom på denna högst olämpliga plats. Ja, Sverigedemokraterna, vi var ju deklarerade väldigt tydligt innan valet att vi var emot det här bygget. Och jag tycker, vi talade redan då också om att självklart så ska ju Nobel centret ligga i den nya vetenskapsstaden Hagastaden som växer fram. Tyvärr så har vi fått dåligt gehör. Jag tycker det är viktigt att poängtera vilka är som verkligen är ansvariga för att det här slås igenom. Och det är Moderaterna och Socialdemokraterna. Och de måste få klart för sig att man kan inte behandla sina väljare hur som helst. Det är först när de får tydliga besked från sina väljare att de accepterar inte det här. Det är först då de kommer att tänka om. Enda sättet för oss att kunna rädda tullhusen här ute och kunna förhindra förstörelsen här ute på Blasieholmen, det är om vi får Socialdemokraterna, men framförallt de Moderaterna, att ändra åsikt. Sen så är det ju bra att poängtera också att vi har ju redan då för Nobelstiftelsen som har deklarerat att om jag inte får bygga på Blasieholmen så vill jag inte bygga alls. Och det säger ju väldigt tydligt att det handlar kanske inte egentligen om att man vill bygga ett Nobelcenter. Det handlar inte om att man vill vårda varumärket Nobel. Utan det handlar helt enkelt om att man vill tjäna pengar. Man vill bygga en stor fyrkantig låda där man kan hyra ut så mycket kontorslokaler som möjligt. Och det här tycker jag att vi ska acceptera. Jag är övertygad om att tillsammans så kan vi stoppa det här bygget och förstörelsen på Blasieholmen. Tack! Ja, hörni. Jag är förhoppningsfull. Bara för att ni är så entusiastiska. Och alltid så många och stödjande så fint. Nu ligger frågan hos Mark- och miljödomstolen. Och vad vi behöver, det är tid och tid och tid. För att vi vill inte att det här tredje laga kraft före valet. Och min hypotes är då att om vi klarar det sista på året kanske, och då överklagar alltid någon av parterna, antingen staden eller vi. Beroende på en som vinner och förlorar till Mark- och miljödomstolen. Och där måste vi vinna det här kriset.